Hallå där allesammans, Swiss och FIFA här, och välkomna allesammans till episode 19. Och vi är i episode 19 och vi är i division 4. Och som ni såg där så har vi faktiskt 17 poäng, vilket gör att vi har gått vidare till division 3, vilket är riktigt härligt att se. Så ni kommer se att i alla fall de flesta matcherna i det här episodet, fyra matcher, kommer vara i division 3. Så vi får se hur det går. Jag hoppas verkligen få en bra start i division 3. För att kommer man division 3, då vet man att då är det division 2 sen, och sen är det division 1. Och då har vi faktiskt gjort färdigt den här serien. Och jag känner att som det går nu, jag vill inte säga någonting, men vi får se hur många episodes det blir tills jag är färdig med den här serien. För det kan ta lång tid, det kan ta kort tid. Men mitt högsta mål är att vinna division 1 och inte bara komma dit. Men är det så att jag misslyckas efter kanske 2-3 gånger att vinna division 1, då säger vi att jag klarar det ändå, för jag kommer ändå till division 1. Men så ser vi, ligger under 2-0 här i den sista matchen. Det här är för att vinna titeln. Men matchen kraschar 45 minuter in, så det var ganska tur för mig att hans anslutning gick sönder, eller vad man säger. Men första matchen division 3 är detta då, och vi ser att vi möter ett 4-3 BBVA-lag. Fast han har check i mål av någon anledning, jag fattar inte varför. Det är bättre att köpa någon som Courtois eller vad han heter. Men väldigt snygg flicka och Cuadrado. Och som ni ser, han har väldigt bra agility, så det är väldigt snyggt där. Skjuter med vänstern, stolpe in, väldigt snyggt mål. Jag vet faktiskt inte vad han heter i förnamn, G Cuadrado någonting. Jag faktiskt hade tänkt på det. Men han är riktigt bra faktiskt. Och han fick en väldigt bra uppgradering till FIFA 14. Jag tror faktiskt han bara var 78 eller någonting förra året, men han var fortfarande riktigt snabb och riktigt bra, men nu är han ännu bättre. Men så ser Muriel får väldigt tur här. Jag kände faktiskt att om vi ser om det fanns scripting, så skulle den vara med mig, för jag fick väldigt tur när i målet. Och det kändes som direkt efter jag släppte in i mål, så kändes det, ja, det kändes bara bra helt enkelt att jag skulle kunna göra ett mål till. Och det där är ett väldigt snyggt mål faktiskt, att han slår den direkt på volleyn, Cuadrado med sitt andra mål i matchen. Men han gör 3-2 i alla fall, inte, han missar faktiskt. Jag vet faktiskt inte varför jag sa så, men han missar. Utan han gör 3-2 här. Och det är på en nick, och det är Adoris i 19 minuter. Jag tänkte, 19 minuter, det är tufft, kommer han kunna göra 3-3? Det har varit riktigt störande. Men det gjorde han inte, vilket var riktigt tur. Så vi vinner matchen och vi får 3 poäng. Det var första matchen i division 3. Jag kan inte, det är den bästa starten man kan få, för att då får man momentumet och tänker så här, man får liksom, man blir glad inför nästa match och tror att man kan vinna. Men vi möter 4-2 BPL, och jag kände att Lescott inte är snabba spelare, riktigt dålig på riktigt också. Och ja, som ni ser här, Riascos, vilket skott. Jag vet inte hur han fick in den. Men som sagt, Lescott, jag visste att jag skulle kunna göra någonting mot honom, för han är inte så snabb och jag kunde bara springa förbi honom. Men det här målet som ni ser, det är sten och skott. Och här ser man verkligen att deras nya ball physics till FIFA 14 verkligen funkar, för att det är fin skruv på den. Och sen Guarin, väldigt fint chipskott. Jag tror det är Joe Hart i mål. Det liknar honom, och det är ett väldigt snyggt mål faktiskt. Och ja, jag vet att jag säger det väldigt ofta, men det känns som jag verkligen gjorde snygga mål den här matchen. Men som ni kan se, han får, jag tror det är ett inkast här. Och det är 19 minuten, så jag vet att jag kommer nog vinna den här matchen vad som än händer. Men som ni ser, Jovetic får den, och det är en snygg nick faktiskt. Jag fattar inte riktigt hur han fick så mycket kraft på den, men vi vinner matchen med ett uddamål igen, vilket är riktigt bra. 2 vinster i division 3, betyder att vi har 6 poäng. Och jag tror man behöver 12 poäng för att hålla sig kvar i divisionen, och sen 18 för att vinna den. Och fortsätter så här, så kommer vi ha en väldigt stor chans att gå till division 2, vilket hade varit sjukt. Och det är riktigt bra att vi inte har åkt ner någon gång heller. Vi har inte åkt ner någon division typ från division 4 till division 5. För jag kommer ihåg när jag körde min BPL-lag för ganska länge sedan nu, när jag var riktigt dålig faktiskt. Jag spelade division 6 och åkte nästan ut. Och det tog väldigt många säsonger innan jag började få in chanser. Och sen så fick jag det här nya laget. Eller ja, jag köpte det här nya laget, vilket är ett riktigt bra lag. Och det här laget ser verkligen ut att få mig till division 1, så det går nu. Men 71 minuter in gör han faktiskt 2-1, Robert Lewandowski. Guarin får upp den här, så en fin boll till Cuadrado, helt fri. Och det där är så snyggt skott, stenhårt i nättaket. 88 minuter, då blir jag riktigt glad. För jag visste att matchen är över nu. Jag kan inte tänka mig att han kan göra 2 mål på bara någon minut. Och sen kommer det bli 4-1. Som ni ser, Vidal passar Asamoah. Och han gör ett fint finish shot förbi målvakten.
Och det var ett bra mål där. Så vi ledde 4-1, vi krossade den i division 3 och det känns sjukt att vi gör det. Men på en hörna så gick jag ut med målet, det var dumt av mig. Men jag var bara glad att vi skulle vinna den här matchen, så Boateng gjorde ett mål i 90 minuten. Men vi vinner vår tredje match i rad i division 3. Helt sjukt, jag vet inte hur vi gör det, men vi är i en riktigt bra form just nu. Och vi möter Inter Jugend eller något sånt. Och han har ett väldigt bra 4-2-2 lag, det verkar vara väldigt vanligt med sådana lag. Men så ser Riascos snyggt mål stenhårt till nättaket, 22 minuter. Jag tänkte gött, nu är vi på väg att vinna den här matchen igen. Och det var faktiskt ett snyggt mål det här också. Och som sagt, jag gjorde väldigt många snygga mål. Men matchen kraschade och det var faktiskt mitt internet den här gången. Så vi kommer få en förlust. Riktigt, riktigt störande. För att jag kände att jag kunde vinna den här matchen också. Och det var en onödig förlust, för att nu har vi 3 vinster och 1 förlust. Sen har vi kanske kunnat ha 4 vinster och 0 förluster. Men vi kommer in i sista match för episodet och som ni ser väldigt nära där att Riascos gjorde mål. Men han fick inte riktigt bollen som ni såg där, utan han var lite för snabb för sig själv. Men Asamoah, det där måste vara det snyggaste målet jag någonsin har gjort i hela min FIFA-karriär. Alltså det kan vara det sjukaste målet och jag vet inte om det är värt någonting top 5 plays eller något sånt för snygga mål. Men det skottet är helt sjukt. Och skriv en i kommentaren och tycker jag ska, om det, jag vet inte om det är någon som gör top 5 play, top 5 mål sånt längre. Men om det är någon som gör det så tycker jag nästan att det är värt det, för det är ett sånt stenskott. Men det, jag kanske inte gjorde så mycket, men det skottet är helt sjukt. Så han får dit den. Men vi vinner faktiskt matchen, den här matchen också, 2-1. Så vi har 4 vinster, 1 oavgjort, eller 4 vinster, 1 förlust i division 3. Och det ser riktigt bra ut för oss just nu. Men jag hoppas ni kommer tyckte om detta episode, menar jag. Och vi ses på nästa episode där vi försöker vinna division 3 och gå till division 2. Men jag hoppas ni tyckte om detta och vi ses. Hej då.